Mitt fokus är att om min dotter står och tittar på det här så kommer hon inte se sin pappa förlora. Stort grattis, Valentino. Är ni nyfikna på att veta vem som vann? Ja. Jag förstår det. Känner ni för det här med att Valentino försvann då? Det är en otrolig nervositet, känner jag. Då känner man ju hur det vibrerar i hela. Men vi måste ju fortsätta arbeta som ett team, liksom. Nu får vi bara hålla tummarna här. Vi ser honom tillbaka igen. Igår kväll så hade vi en eldduell. Är ni nyfikna på att veta vem som vann? Ja. Jag förstår det. När jag ser Valentino komma gående så hoppas jag att jag ser fel. Valentino, välkommen tillbaka. Det gör jag inte. Det känns piss. Lag Nord, hur känns det här? Underbart. Fantastiskt. Vad har ni saknat när han har varit borta? Energin, kunnandet, smilet. Och från och med idag så har du ju faktiskt också med dig ett tändstål. Se där, ja. Nice. Jag sa att jag inte skulle komma tomhänt. Precis. Jag vet att ni kämpar mot hungern. Och det kan ni råda bot på i dagens tävling. Det vinnande laget vinner det här. En wokpanna, olja och ris. Vad säger ni om det? Wow. Värt att kämpa för? Ja, verkligen. Ni är ju 5 stycken där nu och ni har valt ut 4 kämpar. Nu har ni möjligheten ifall ni vill byta ut någon kämpe mot Valentino. Just så var det. Men jag tänkte... Jag står över. Du står över? Ja. Jag tror definitivt att vi kommer få revansch från förra tävlingen. Speciellt på grund av att vi har fått Valle tillbaka. Och vi har en sån extrem positivitet i gruppen nu. Vi är ett jättestarkt team. Så att vi går in i det här med full fokus på att vinna andra gången. Lag Nord! Lag Syd! Är ni redo? Ja! Klara! Adrenalinet pumpar i hela kroppen. Det enda jag fokuserar på är min planka, min första planka. Men det andra laget var snabba. Härligt, Valle! Har köpt allt av Nord! Kom igen! Vi ska upp de där plankorna så fort som möjligt. Jag har ett bra lag. Vi kommer vinna. Man hade sån otrolig puls och adrenalin. Man var nästan helt skakig. Jag blev lite nervös när jag insåg pusslet med koden och så. För att jag vet att det är egentligen inte min starka sida. Ta den där, ja. Men sen så sneglar jag ju faktiskt mot Kristoffer för att jag vet ju sen innan att han har ganska bra koll på det. Nej, den här kan det vara. Jag ska driva den så. Så får jag. Jag tänker, det här kommer gå bra. Vi har ett bra tempo och alla kämpar på. Det här är oss bra, så här kör vi. Den är sen. Åt det hållet. Åt det hållet. Jag gick in i mig själv, liksom ser de här bitarna framför mig och försöker liksom pussla dem allt eftersom och ja, får ganska snabbt upp en bild för mig hur de ska vara. Vi missförstod uppgiften med pusslet. Vi satte upp alla direkt för att sen se mönstret, för att sen reda ut det. Man skulle kunna göra det på marken innan, men det gjorde inte vi. Jag har ingen aning vad de höll på med faktiskt. Vi firar på. Jag ser att pusslet har samma färg som kollåset, men jag inser ganska snabbt att det måste vara antalet
färgklickar på själva pusslet som ska sammanstämma med koden på just den snurran som har den färgen. Just nu så går jag bara in i mig själv och försöker se sambandet. Vi vann tävlingen, eller vi krossade tävlingen. Det andra lagets insats var under all kritik. Jag vet inte om vi körde samma tävling. Varför var det ni som vann idag? Handben. Bra teamwork. Styrka, teamwork. Det var en enad trupp. Hela vägen till krukan. Känns det bra? Fruktansvärt. Bra. Och här har vi dagens vinst. Jag förstår att ni är glada. Idag kommer ni nämligen kunna äta er mätta. Här finns det olja, ris. Och ni har ju även tändstålet så ni kommer kunna göra upp eld. Kom, Marcus. Bra jobbat. Välförtjänt. Det vi vann var ju det mest fantastiska man kan tänka sig. Laget kommer att bli jävligt glada, tror jag. Du kommer och vandra. Kom. Här, stå där. Tjena. Härligt. Är det vinst? Det är vinst. Ja! Visst är jag väl. Känslan var ju total när de kommer tillbaka till kampen, och det är ju hela laget som kommer tillbaka. Jag är så jäkla stolt över hela laget. Men du, vad var det som hände nu när du kom för din del här? Vinna eller försvinna? Just det, när jag kommer ut och så är det tävling där man står så här. Och jag möter hon Mehdi. Merdi. Merdi. Jag tycker det var dumt av Pelle att välja henne. De visste att jag skulle gå. Visste de det att svara? Ja, så att om de visste det, då är det väl rimligt. Då är det riktigt dumt. Då är det riktigt, det är fruktansvärt. Valentinos del i den här gruppen, så tycker jag att han har en ganska stark roll. Vill ni se tändstålet, eller? Ja, det måste du visa. Det är väldigt många som känner att vi behöver ha med honom och den här biten i tävlingar. Och jag vill också ha Valentino kvar av många anledningar. Och det är dels hjärtat och så sen den här krigarglöden han har i sig. Men innebär det då... Jag hade inga planer på att släppa den. Merdi har lämnat logiskt. Det stämmer. Du gör det. Vad jag vet i alla fall. Ja. Men jag fick också höra ett och annat av Merdi. På vad sätt? Vi är ju jätteintresserade av det, vet jag. Men vad är liksom... Nej, men Pelle, han har tagit en jävla härskarroll. Alla är rädda för honom. Alltså, det är värsta soppan där bara. Alltså, det är bara soppa. Och det hade vi inte gissat här borta. Kokosnötterna, de sitter Pelle på och säger till dem. Nej, men vi ska spara dem tills vi blir riktigt hungriga. Aj, ja. Och vi håller ut dem liksom. Ja, men det är bara en soppa. Du vet, ingen kommunikation, det är inte ett skit alltså. Testa. Man lär sig nytt varje dag. Vem trodde att du skulle få lära dig det? Bra! Ja, L känns ju helt jävla fantastiskt. Sånt är livet. Vi tänkte nog att det skulle vara väldigt lätt att få upp en eld med tändstål. Så. Ja, bra. Tänker på dig, Linda. Jag tror att det kan vara klokt alltså. Jag tror faktiskt det. Om det är en marknad så fan... Hur känner du? Absolut. Marknaden är min grej. Nej, men jag hoppas de kommer tillbaka med fiskespö och en såg. Fiskespö och såg, det är det vi behöver. Och vems personliga sak är det? Det är Valentinos. Ni förstår att Valentino betyder lite för mycket i den där gruppen. Tog de Roger? Ja, vi vet att kaninen eller vad han sa någon gång också. Ja, det. Skit. Ja. Alltså, nej. Nej, han har inte tagit den. Men han sa det? Ja, alltså, han sa typ att det var skitgrejer och vad fan har man en kanin för? Liksom. Precis. Hej och hå. Ja. Din täckjacka tog de. Den stod de och vecklade ut och synade i sömmarna. Och sa så här kan två ligga på den. Åh, alltså, hello. Ja. Du fattar vad du måste göra med den grabben idag.
Han har sovit med din dunjacka. Jag är också lackman för det. Wow. Nu har han två fiender. Alltså riktiga fiender. Nu jävlar.